Då ska jag skriva längderna i storleksordning med den minsta längden först. Och För att kunna lösa den här så måste jag göra om alla längderna till samma enhet. Vilken enhet jag väljer, det spelar ingen roll. Men eftersom att jag har två stycken längder uttryckta i meter här och de andra är kortare än den så kan det vara lämpligt att omvandla de här fyra till enheten meter. Så då skriver jag här 430 mm och här gör jag en helt vanlig enhetsomvandling. Och när jag gör en enhetsomvandling så brukar jag tänka en enhet i taget. När man blir varm i kläderna och känner sig väldigt duktig på att enhetsomvandla, då kan man enhetsomvandla flera steg samtidigt. Men jag tycker att det är väldigt lätt att det blir fel om man gör så. så att om man gör så, så ska man veta om det att det blir lätt fel, så att man verkligen kontrollerar sen så att man inte har råkat enhetsomvandla på ett felaktigt sätt. För det är så onödigt att uppgiften blir fel bara på grund av enhetsomvandlingen. Så det går 10 mm på 1 cm. Alltså 430 mm är det samma som 43 cm. Och det går 10 cm på 1 decimeter. Så det här är det samma som 4,3 decimeter. Och det går 10 decimeter på en meter, alltså 0,43 meter. Sådär. Och så sen enhet som andra, alla de andra på liknande sätt. 3,9 centimeter är det samma som 0,39 decimeter. Som är det samma som 0,039 meter. Sådär. Och så tar vi 17 centimeter. 17 centimeter, det ut som 1,7 decimeter. Lika med 0,17 meter. Sådär. Och 1,5 decimeter. Det är lika med 0,15 meter. Sådär. Då har vi omvandlat alla enheterna. Och sen då tittar vi vilken eh, längd är kortast Det måste ju då vara den här längden 0,039 Den är ju väldigt, väldigt kort och jag ser ingen som är eh, kortare Så då kör jag på den Jag skriver svar här 0,039 Förlåt då ska vi ta och skriva den korrekt här då. 0,039 meter, det är ju de här 3,9 centimeterna som frågas över här. Så att vi ska skriva 3,9 centimeter där. Och sen nästa längd, vilken kommer då? Och då ser vi här har vi 0,15 meter, 0,17 meter, 0,43 meter och 0,1 meter. Så att då har vi den här 0,1 meter då. Och sen efter den, det kommer den här då, 0,15 meter som är detsamma som 1,5 decimeter. Sådär. Och så sen, vi kan ta och stryka bort de vi har använt så att vi är säkra på att vi kan stryka de här. Vi har använt den, vi har använt den och vi har använt den. Sådär, då ska vi se. Vad har vi då kvar? Då har vi kvar den här 17 cm som är 0,17 Vi har kvar den där 0,25 m som är 0,25 m. Och de här 430 mm som är 0,43 m. Så den eh, längd som kommer sen det är de här 0,17 meterna som alltså motsvaras av 17 cm. Sen kommer det här 0,25 Och sist kommer 430 millimeter. Sådär.